Det är jätteroligt att vara kökschef här. Jag har alltid sysslat med mat. Och mat är ett jättestort intresse för mig. Det har alltid varit ett intresse. Så att det föll sig helt naturligt. Vi har bra råvaror. Maten smakar bra och att vi har ett fantastiskt salladsbord. När vi serverar maten då är den nylagad. Den är inte transporterad, den har inte stått på varmhållning. Utan direkt när vi sätter ut den då kommer den och är tillagad och ute. Om man tänker på alla skriverier om dålig skolmat så tycker jag det är fantastiskt roligt här för att barnen äter, de tar om, de tycker maten är god. Och då känns det att man gör ett bra jobb och det är kul att gå till jobb och det är kul att göra sitt jobb.